Hej på er! Idag är jag på World of Dinosaurs, dinosauriemuseet utanför Kalmar, där jag spelade i somras. Jag ville bara passa på att tacka alla som kom på konserterna. Det var underbart att få träffa er och det var ju en väldigt bra plats att vara på, eller hur? Nu är jag själv inne på museet idag och tittar på alla dinosaurierna. Och ja, det är väldigt mycket nytt här jämfört med hur det var för 2 år sedan. Nya gångar man kan gå i, många nya dinosaurier. Hur vad det låter här. Ja, det är ju lite läskigt också, men det ska det ju vara tycker jag. Spännande och läskigt och lärorikt också. Ja. Så tack för i sommar hörni. I höst kommer jag ju ge mig iväg och spela lite grann, så hoppas vi ses då. Ha det så bra nu. Hej då!